nu ska jag ringa till Patsa Blatninge med några andra nummerkombinationer. Så nu provar vi med 071. Kommer jag fram eller ej? Ja, det var inte i bruk. Men nu ska vi ta och... nej. Nu ska vi ta och ringa till en skitkunstig människa som jag råkade ringa till igår. Som har ett 072-nummer. Nu ska jag ringa upp och se om hon svarar igen. Kom igen. Hallå? Hallå? Jo du, har jag kommit till Patsa Blatnik eller inte? Inte. Vet du inte? Inte. Alltså jag fattar ingenting här. Jag vet inte. Jaha, men då har jag ringt fel. Ja, hej då. Hej då. Alltså, rysk kvinna, jag tror Patsa Blatnik borde också vara rysk. Men vi har också skrivit sms, och det måste jag visa mamma för att det är så sjukt bizarrt. 073 har jag redan provat, så vi... 074... Undrar vart det nummer går någonstans. Numret finns ej. Kontrollera det och försök igen. Samtalet avslutas. Va? Ursäkta? Numret finns ej, ett nummer som inte finns. Nu provar vi 075. Kom igen Pat. Eller någon annan svara nu. Men alltså. Många gånger ska jag behöva höra det. 076 har jag redan provat. Nu ska vi säga 077. Går det fram någonstans? Alltså, inga nummer funkar här. 078. Det nummer ska... Alltså, jag borde ge upp. Jag vill fortsätta fram tills jag kommer fram till det sista. 079 i sista hoppet här. Så jag tar mig kvar. Nu vet jag att det är omöjligt att komma till Patsa Blatnik. Så det är ingen idé att jag fortsätter försöka. Men det är allt för denna video, så vi ses i nästa video. Hej då!